Hej på dig och hjärtligt välkommen till den här dagen som kommer att ha fokus på 2D. Så vi kommer att använda Unity för att göra ett 2D-spel. Och det spelet som vi ska göra idag är Robot Sisters. Kanske du undrar vad är Robot Sisters för någonting? Jag vet inte om ni har spelat Super Mario eller Guyana Sisters eller någonting än. I alla fall, det ska bli som en, ett sånt spel. Precis. Vi kommer att göra ett sån här 2D-plattformsspel. Det kommer att vara någon mark och sen så kommer det att vara lite plattformar som man ska kunna hoppa på. Vi ska kunna plocka upp mynt under tiden vi springer där. Kommer kanske att finnas något farligt på vägen, vad vet jag. Och lite sånt där kommer vi att hålla på med. Så vi kommer att bygga det här spelet på ett sånt sätt att vi kommer att göra färdigt en grundstomme till spelet och sedan när grundstommen är färdig så har vi våran level 1 färdig. Sen kopierar vi bara grejerna och pastar in på level 2, flyttar på alla objekt vi har så att det blir en ny scen så att säga, så ett nytt spel, en ny bana i det nya spelet. Så vi kommer att göra några stycken levels. Vi börjar med några stycken och sen så får du fortsätta och göra roliga levels. Vi kommer att titta på hur vi använder 2D i Unity. Vi kommer att titta på någonting som heter Sprite Sheet ganska mycket som är ett mycket effektivt sätt att lagra bilder på kort och gott i Unity. Så det är det som vi ska helt enkelt kika på idag. och Vi kommer att börja från noll och vi ger inte upp förrän spelet är färdigt och spelbart. och Det här kommer att bli rätt så skoj faktiskt. Så vi tar och sätter igång med det här.